Kolla, bra jobbat. Ut med tur att vi har en stil som kan vakta oss här. Annars vet man inte hur det går. Det gjorde du så jävla bra. Bra jobbat. Ja, bra jobbat. Stil som håller på läget. Personalen. Du ska köpa en ny båt i hans väg.
Men den där gamla personalen. Ja. Förstår du när det var så här 38 grader kallt uppe i Gällivare eller något sånt där grejer. Så man står in i det där och det är en bra grej. Ja. Ja, du har ju varit i Ryssland och spelat med tre här på. Han har gjort det, berätta. Så berätta så här. Åka till Ryssland här. Det var sin enda, då är det lite kamin såhär. Lite en babushka tapet. Vi stoppar in såhär, vi är killar i kinna så att kolla värme i varsin. Och koka te. Ja. Ja. Åh, det var ju skogsbrunn. Ja, jag tänkte mig det. Har du gammal du? Ja. Vart man får det finns. Det där tog jag inte i steg. Det här är mycket roligt. Ja, det här är roligt. Du vill inte köpa en sån här. Ja, måste jag lägga igen då? Nej, jävla moka. Det är inte så roligt. Kör 2 decimeter fram och tillbaka. Ja, det räcker. Snart är du på järnstugan igen. Jag kan ta en öl. Ja, vad är det mysigt. Nu vill jag ha en öl. Kalle börjar rysa skotten. Ja, nu börjar han elda. Och sen när sätter igång. Om en vinner i kronor. Ja, det gjorde det första gången vi åkte. Jag tror jag hostade kålen här. Ja. Man kommer inte undan heller. Nej. Det är lite det jag ska på, det är så konstigt. Jaha, är det någon där?
Inspektör, är det du som bestämmer? Kolla på läget. Jag håller koll på läget. Yes. Bra då. Han har koll på läget. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Mm. Det är bra. Helt rätt. Helt rätt. Helt. Och här har vi Gävle Södra. Jo, oh, det heter så bra. Ja, det var ju järnvägstation innan. Jo, det är inte så sexigt, det här är sexigt. Den där är sexigt. Ja. Jag tycker han ska återinföra omlopp. Det tycker jag också. Ja. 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 Vi gör en ny lag. Ja. Nattfattåget i Gällivare. Ja. Ja. 24 timmar. Ja. Nej, ja man. Och du ska inte gå fort heller. Nej. Jag kommer sitta längre i stan. Ja. Jag ska berätta en sjuk historia. Ja. Han och jag. Sitter med en kille från Rostov och Banna, eller Rysta. Ja. Så hade vi två bussar som skulle sälja från Gällivare. Ja, skitsamma. Men han hade vi, när fick barn så gjorde han en kris. Ja, det var inte vi då. Nej. Det är snabbt. Men vad är problemet då? Jo, men det sitter faktiskt på utsidan på linjen.
Nu ska inte stå vägen. Nej, men jag kan få en motor där nere och bara någon lägg. Det är klart här emellan. Ja, men det är fall jag tappar balansen bara. Are we all thing there?